Det är en dröm som många har, tjejer och killar. Jag är road av tennis. HD.se tänker ta med er idag genom vimlet i Båstad. För nu är det väldigt mycket folk, kanske som mest folk idag och ikväll. Vi står nere på stranden här vid Laholmsbukten. Och det blir lite varmt efter ett tag att ligga här nere i stranden, i sanden. Jag pratar inte om mig själv, utan de som ligger här nere, de har gjort det i flera timmar. Så många av dem här kommer säkert inte i närheten av tennisbanorna. Det är jag ganska övertygad om. Men nu ska ni få hänga med här och träffa lite av besökarna här i Båstad just idag. Ni kommer upp ur vattnet, men ni har inte badat, har jag sett i alla fall. Hur kändes det? Det var härligt. Svalt och skönt. Ja, var riktigt skönt faktiskt. Vad gör ni i Båstad annars? Ja, vi jobbar. Vi jobbar för tillfället. Och så, ja, det är det vi gör. Hoppas inte cheferna ser det här då. Nej. Jag tror inte det är så fara. Nej. Det är bra reklam. Vi är här och gör vårt jobb. Så kolla in jotten, var det en tjej som sa när hon gick förbi mig här precis. Vi har tagit oss ner till hamnen. Det ligger oändligt många båtar här nere. Och det är inte vilka båtar som helst. Det är inte de som ligger här i vanliga fall i Båstad hamn. Utan den här veckan ligger de största i klassen. Bland annat Ulf Ekbergs, Ace of Base-stjärnan. Han har sin båt här bakom. Den ena värre än den andra. Och det rör sig oerhört mycket folk även här nere. Och man undrar ju om det är något folk alls inne på centerkorten där borta. Och nu har vi kommit till tennisbanorna, centerkorten här i Båstad. Det egentligen handlar om, man glömmer ju bort det. Ni är från Helsingborg och har hittat hit. Varför? Vi vill kolla lite tennis, så vi är här över dagen och kika lite. Är ni en stor tennisfantaster? Nej, det kan man inte säga. Men det är en speciell vecka. Brukar ni vara här? Nej, brukar vi inte. Nej. Nej. Och ni kommer bara för tennisen. Det är något unikt. Ja, vi tittar lite folk också. Ja, det är nog mest folk. Tennisen blir kanske lite sekundär egentligen. Och det är fint väder. Och det är fint väder, ja. Det är jättehärligt. Solen. Ni minglar runt lite här och tittar. Från den ädla sporten tennis till den ädla sporten champagnesprutning. Det är vad som kommer ske här ikväll. Jag har tagit mig upp snett ovanför Peppes Bodega på loft. Och det här är verkligen lugnet före stormen. Det har varit full fest här i flera kvällar. Så här såg det förresten ut igår kväll, och det var inte särskilt sent. Ungefär vid femtiden såg det ut så här. Till skillnad från de andra kvällarna här i Båstad så är det nu kändistätt värre. Ikväll kommer, ungefär där jag står bakom, kommer Zlatan Ibrahimovic, Fredrik Ljungberg och Henrik Larsson och de andra hänga. Med flera. Så att nu är festen igång på allvar här i Båstad. HDS får inte vara med på den. Vi får hålla till här nere på gatan och titta på festandet.